Har du hunnit smälta Lyon-förlusten? Nej, inte när man eller när någon frågar om det så är det fortfarande lite jobbigt att prata om det, men i denna miljön så är det lättare. Hur menar du då? Ja, men det var med ens kompisar på läger och göra det som jag tycker är roligast. Soligt och bra planer, det går inte annat än njuta. Något annat som du har gjort för att kunna ladda om? Ja, vi har haft två matcher till i ligan, så att, men annars alltså försöka få lite perspektiv och tänka att vi har verkligen gjort en bra säsong med två titlar och andra plats i Champions League är inte så illa. Så att, det lät inte som du menade. Nej, jag vet. Jag försöker övertala mig själv samtidigt. Så att, ja, men det tar tid att smälta det, men verkligen i slutändan så ska vi vara väldigt nöjda med säsongen. Kroatien-match nästa, vad tror du om den då? Det är tre poäng för oss som gäller, såklart. Och på hemmaplan så ska vi vinna mot dem. Men som alltid så gäller det att vi presterar på topp. För att det finns inga självklara matcher. Vilka chanser har ni? Väldigt bra tycker jag. Alltså, nu har vi inte sett så mycket av Kroatien än. Jag menar, vi kom igår. Men alltså absolut väldigt bra chanser att vinna. Hur måste ni tänka? Tänk att vi spelar en av många matcher, att inte tappa iväg huvudet på att det är nära nu. Det är inte så mycket kvar. Möjligheten är stor att vi tar till VM. Så att, fokusera på där och då och vara modiga i vårt spel. Hur har uppladdningen och träningarna nu känts? Det känns bra. Jag kom ju igår kväll så jag missade första träningen. Men det känns bra idag. Det är många som är hungriga på att få spela. Du, jag skulle egentligen ställa frågan till Gerard som han ju inte är media idag, så jag ställer frågan till dig istället. Ett nytt ansikte i landslaget, Anna Anvegård. Vad kan du säga om henne som spelare? Ja, nu har vi bara tränat en gång idag, men alltså det ser bra ut. Det är alltid kul med nya ansikten och tycker alltid att de nya spelarna får in eller kommer med mycket energi och mycket, mycket hunger och får visa vad de kan. Så att, jag får återkomma senare i veckan, men absolut en väldigt intressant spelare.